Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Hej allihopa! I den här videon ska vi tillsammans lära oss de viktigaste meningarna och orden på svenska genom en intressant dialog som består av frågor och svar som täcker olika vardagliga situationer såsom hälsningar, presentationer, arbete och studier. Metoden är enkel och lätt så att lektionerna passar alla nivåer, från nybörjare till medelavancerade inlärare. Lyssna, upprepa och lär dig på ett roligt och effektivt sätt. Jag hoppas att ni får en givande och trevlig titt. God kväll mina vänner. Hur mår ni idag? Jag heter Adam och jag är svensk. Idag har vi ett speciellt avsnitt med en gäst från Egypten. Hon heter Sara och vi ska prata om hennes liv i Sverige och lära oss många nya ord. Välkommen Sara! Tack så mycket Adam. Hej allihopa. Jag är glad att vara här. När man träffar någon för första gången i Sverige brukar man säga hej eller hej hej. Det är enkelt och vänligt. Ja, och efter det kan man fråga hur mår du? Eller hur står det till? Precis. Och man kan också säga vad heter du? Var kommer du ifrån? Hur gammal är du? Var bor du? Det är jättebra frågor när man vill lära känna någon. Vi kan göra ett exempel tillsammans. Hej, vad heter du? Jag heter Sara. Och du? Jag heter Adam. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Egypten. Hur gammal är du? Jag är 35 år gammal. Var bor du? Jag bor i Malmö. Perfekt! Så enkelt kan man börja en konversation på svenska. Ja, det är bra att öva de här frågorna varje dag. Jobbar du, Sara? Ja, jag jobbar på en förskola. Jag gillar mitt jobb mycket. Vad bra! Barn är roliga, eller hur? Ja, ibland. Men de är också trötta ibland. Vad brukade du jobba med i Egypten? Jag var lärare i arabiska. Men här i Sverige måste man studera svenska först. Jag studerar SFI nu. SFI, svenska för invandrare, eller hur? Precis. Det är ett bra program. Jag har lärt mig mycket där. Både grammatik och hur man pratar i vardagslivet. Vad bra! Många börjar på SFI och fortsätter sedan till komvux eller universitetet. Vill du fortsätta studera senare? Ja, jag vill gärna studera mer. Jag drömmer om att bli förskolelärare i Sverige. Jag tycker om att jobba med barn och lära dem nya saker. Det låter som en fin plan. Det finns många möjligheter här om man är motiverad. Hur var det att börja studera svenska? I början var det svårt, särskilt uttalet och alla verbformer. Men lärarna var snälla och hjälpte mycket. Jag försökte prata varje dag, även om jag gjorde misstag. Det är så man lär sig. Att våga prata är det viktigaste. Ja, jag håller med. Jag lyssnade också mycket på svenska poddar och tittade på barnprogram. Det hjälpte mig att förstå bättre. Bra idé!
Svenskt tal i vardagliga situationer är perfekt för träning. Vilket råd vill du ge till nya elever som börjar på SFI? Mitt råd är: prata mycket, även om du inte kan alla ord. Säg "jag försöker" istället för "jag kan inte". Och lyssna på svenska varje dag. På bussen, hemma, överallt. Fantastiskt råd, Sara. Hur tycker du om vädret i Sverige? Oj, väldigt kallt. I Egypten är det alltid varmt, men här är det mörkt och kallt på vintern. Men på sommaren är det fantastiskt. Ja, det håller jag med om. Sommaren i Sverige är vacker. Vad brukar du laga hemma? Jag älskar att laga mat. Jag lagar ofta egyptisk mat som koshari, molokhia och falafel. Det låter gott. Men lagar du också svensk mat ibland? Ja, ibland lagar jag köttbullar och potatismos. Mina barn gillar svensk mat. Klassiker. Svenska köttbullar med lingonsylt. Det är tradition. Vad tycker du om livet i Sverige? Jag tycker att det är bra. Människor är snälla, men lite tysta ibland. Jag gillar att allt är organiserat och rent. Men jag saknar solen i Egypten. Ja, solen i Sverige är lite blyg. Innan vi avslutar, låt oss repetera några viktiga fraser från idag. Hej! Hur mår du? Vad heter du? Var kommer du ifrån? Hur gammal är du? Var bor du? Och några ord. Svenska. Betydelse. Lägenhet. Förskola. Jobba. Studera. Barn. Kallt. Varmt. Bo. Mat. Drömma. Tack för idag, Adam. Det var roligt. Tack själv, Sara. Det var ett fint samtal. Och tack till alla som lyssnar. Glöm inte att repetera orden hemma och lyssna flera gånger. Vi ses i nästa avsnitt. Då ska vi prata om arbete och studier i praktiken och hur man söker jobb i Sverige.